Idag ska jag få möta min absoluta favoritmotståndare, nämligen Vänsterpartiets partiledare Jonas Sjöstedt. Det både han och jag jobbar med inför, det handlar ju om att vi ska ge varandra något överraskningsmoment. Nu hugger jag. Jag önskar dig allt gott i livet framöver för dig och din familj och ett fullständigt misslyckande att genomföra januariavtalet. Ja. Tack så mycket.